barnen. Jag har inte frågat om de mår bra. Fråga hur de mår och vad de har gjort idag och så vidare. De har fått bekräfta sig lite om att jag har sett, fått bekräfta att jag har sett dem. Att de är här. De behöver springa nu under 60 minuter och vänta på att jag ska tilltala deras namn. Och så vidare. Viktigt för barn. Viktigt för oss vuxna också, som jag sa där innan. Få bekräfta att man är på sin arbetsplats och faktiskt finns där och utför ett arbete. Och så att när vi har samlats också då, så är det bra att vi samlar barnen från gång till gång på ett och samma ställe. Och nu riggar jag här lite som att vi har tränat in några veckor. Det här vi brukar samlas. Det här vi sitter ner. De känner igen sig. Vi går in i salen, så går vi hit och sätter sig. De lägger sina vattenflaskor på ett ställe. Lägger sina bollar bakom en nerfälld bänk och så vidare. Att vi tar sånt med oss. Nu har inte vi tränat tillsammans några veckor, men ni förstår vad jag menar. Så att vi känner igen oss när vi kommer in i salen. När jag pratar med gruppen, vi pratar om att samling allmänt. Försöker se till att vi har en kram för oss. Försöker också se till att vi inte har någon distraktion bakom ekorrar. Har vi ett lag som tränar bakom här, om det nu är Kärrkropp eller Kanalplan eller Hammarbyn eller Eriksdalsskolan där vi håller till. Så vänder vi själva gruppen bort från laget så att inte de sitter och tittar på vad de andra tränar på samtidigt som jag pratar. Så då laddar blicken dit bort och så hör man ingenting, så lyssnar ingenting. Ta en boll mer, kom ni också. Ställ oss här på golvet. Jag visar det här. Lägger vi bollen, så att säga, framför dig. Så ställer jag mig inte bort. Så ställer vi inte bort. Ska vi se till att vi kan nå bollen med foten. Du ska inte sno bollen ännu. Att vi bara kan sätta foten på bollen. Att ta det avståndet. Precis. Utom utsträckning känker jag på bollen och stanna stilla. Det vi ska göra nu är att vi ska ha rörelse i kroppen. Vi ska hela tiden röra på fötterna. Vi ska vara fotbollsförberedda, som vi kallar det. När jag säger axlar, vad ska vi göra då? Ta händerna på axlarna. Den som har gjort det förut. När jag säger rumpa, vad ska vi göra då? Ja. Ja, är ni med? Vi rör på oss. Knä! Ja, vi rör på oss hela tiden. Vi rör på oss. Axlar! Vi rör på oss hela tiden. Vi hittar kroppen. Huvud! Fot! Jag ska säga på. Ja, vi gör det. När jag säger boll, sätter vi foten på bollen. När jag säger fot, så sätter vi foten på fötterna. Ja. Bra, vi rör oss. Vi rör oss hela tiden. Upp på tårna, upp på tårna så är vi med. Rumpa, axlar, huvud, boll! Nej. Vi kör vidare, vi rör oss hela tiden så att vi får röra kroppen. Knä, boll! Kan man göra det lite olika ordning. Med just vikten också att man rör på sig hela tiden. Att man snabbt, ja, man får röra sig hela kroppen. Kan man göra på lite olika sätt. Men de visade mycket, ja. Ja. Jag ställer frågor. Exempelvis om vi ställer upp oss här igen. Och så står vi framför eller innan vi börjar här. Då säger jag så här, om inte för att vi ska tävla, vi står bara stilla. Du backar tillbaka 3 minuter tillbaka. Då säger jag så här, om jag säger knä, vad ska vi göra då? Precis. Här får jag också en bekräftelse på att han har förstått. De andra är med här och ser. Lite modell också, va? Är med och ser. Oj, jag vill också här, men jag vill också förstå. Att man hjälper den här gruppen. Nu kommer vi in på den delen där vi ska driva bollen. Håll i bollen. Kom in på den delen där vi ska driva bollen. Hur ska vi driva bollen? Ja. Bollen nära fötterna. Precis. Också lite kvitto på att förstå. Kan fråga vidare. Vad är bollen nära fötterna? Hur gör vi då? Kan fråga en. Precis. Driver med utsidan. Fått lära sig redan från 08. Bra, bra betyg. Exempelvis att vi driver med utsidan. Det är snabbare naturligt steg att driva bollen i snabb fart. Det har du fått lära. Ja. Vi har kontroll på bollen. Om vi säger att alla ställs upp och sträcker ut sin arm. Rakt fram. Rakt fram bara. Och pekar. Och så pekar vi neråt. Så. Alltså armen rakt och så pekar han. Här nedanför, hit, så nära ska jag ha bollen. Den ska inte vara längre bort. Vad händer om jag har bollen längre bort när jag spelar match? Nu har jag spelat en massa matcher, nu kan vi referera till det. Ja. Precis, då finns det risk att motståndaren kommer åt bollen. Innan jag hinner då flytta en annan riktning. Det vi ska göra nu är att vi ska driva den här bollen.
Vi har inte konat upp någonting, vi har inte styrt någonting. Man kan kona upp och det är bara för att vi ska ha en begränsad yta. Nu anser jag att vi har en begränsad yta här. Ni sitter där och där i väggen och så är det stolar, så att det är den här ytan vi ska vara i. Nu ska vi bara driva bollen. Och då säger jag huller och buller, vad betyder det? Ja. Hur man vill, precis. Här driver vi inte bollen från ruta eller från en kon till en annan fram och tillbaka. Här driver bollen hur vi vill. Du får bestämma hur du driver bollen. Till en början. Sen kan jag göra inslag av att nu driver bollen bara med höger fot. Då får inte han göra hur han vill. Men rörelsemönstret är alltså vart han tar vägen hur han vill. Eller bara med vänster fot. Så att vi inte glömmer bort de bitarna. Vad ska vi tänka på när vi driver bollen? Ja, vi sträcker på bristen, va? Petar på utsidan. Ja, mer. Bollen är att ta kontroll på bollen. Och en sak till vi ska tänka på för att inte krocka. Ja. Att titta upp. Ja. Och försöka lyfta blicken, som man fotbollsmässigt säger. För att orientera oss och se omgivningen. Som man då kommer till sen i nästa steg när vi pratar om spelorientering. Du gör det. Vi driver bollen här inne. Bara helt fritt. Använd vad ni vill. Kan använda det i tid också. Kan använda det i tid. Driva bollen med bristen. Kontroll på bollen. Så tittar vi lite framåt. Så tar vi lite kontroll på bollen om man känner det. Så gör man inte självklart det. Undviker vi kroppar ihop. Bra. Vi kan stanna. Men i den här miljön så skapar vi oss av en form av färdighetsträning i en miljö som är matchlik. Kanske. Vi ska göra så här då, att vi tar de gula två här i den här ytan. Här, på den sidan. Och de röda två här i den ytan åt det hållet. Ska bara gränsa av. Nils och Noah som är gula är mellan publiken och de här gula hattarna. Passa bollen, vi driver den i mål.
hela vägen. Alltid. Det här läget. När vi sen spelar match så har vi ett mål där. Galetti. Ja. Två mål där. Så visst är det väl bra att jag har kontroll på bollen ända tills det jag bestämmer tills jag ska skjuta, eller? Här kan man spela, om man nu säger i eran värld, eran träning nästa gång ni tränar. Kanske 3-3, kanske 4-4, lite trång, kanske de här ytorna med 3-3. Är man 9 med träningen så 3 vilar, 3 spelar. Man byter en gång i minuten bara med ett lag. Se till att ha tydlighet, färger. Har ni bara 2 gastfärger så har ju barnen de här gröna tröjorna på sig. Träningen, i alla fall många av dem. Kan ett lag vara grönt, ett kan vara gult, ett kan vara rött. Så att man då hittar 3 lag. Man bara byter snabbt hela tiden. Varsågoda. Ja, jag tänker snarare mer kanske så här, vi pratar om spelbarhet. För här sprang ju en del, de sprang ju lite passningsskugga, men det var inte det vi var ute efter. Syftet med det här var ju att driva bollen. Sen om vi säger att nu ska vi träna på spelbarhet och sen att man ska skjuta mål eller stanna, men då ska vi träna på spelbarhet. Då är det det vi fokuserar på. Och det är där jag kan stanna upp och säga frys. Och så pratar vi om passningsskugga, till exempel att Noah ställer upp, tar bollen, Benji. Vilket gör att Nils ska hamna i passningslinje här. Passningslinje betyder att man är spelbar. Att vi hittar en linje mellan bollhållaren och medspelaren. Håller vi bollarna? Nu bestämmer vi att en är etta, en är tvåa. Etta, tvåa. Era nummer. Etta, tvåa. Förhoppningen är att de kommer komma ihåg vilken nummer de har. Vem är som är etta? Är den som är först? Fält som är tvåa i hans grupp ska försöka titta på Benny och utföra, alltså härma hans utförande. Vad kan vi kalla då att Benny får för roll? Ja. Han är huvudperson, bra. Ja. Han blir den här påhittige spelaren, den här kreativa som ska göra de här sakerna. Det här blir han som härmar de här roliga sakerna. Sen byter vi efter ett tag såklart. Där är han som får hitta på vad han vill med bollen och den här ska spegla, det vill säga göra likadant. På ett lekfullt sätt såklart. Det är inte så att vi ska klättra upp i ribbstolarna med bollen. Vi ska vara på golvet. Det är en patient som tror tänker göra det. Precis. Så vi rör oss på den här ytan. Och vad måste då den spegeln? Vad måste han tänka på utöver att han ska ha kontroll på sin boll? Hur ska han kunna härma? Vad krävs då? Att kunna utföra härningen. Koll, ja. Precis, så då ska han kolla bakåt. På sin med på... Framåt. Inte uppåt. Nej, inte uppåt. Precis, bra Henrik. Han ska titta på huvudpersonen om vi kallar för huvudpersonen. Ja. Vi kör lite. Det behöver inte gå fort. Det viktigaste är att vi har kontroll på bollen. Den som hittar på vad vi gör finns vara med. Den andra härmar efter. Vi håller oss framför respektive bakom, inte bredvid. Tvåan är tvåan. Ettan är... Vem är det som springer först i ett sånt förhållande? Det är 20 polis. Det beror på. 20 borde vilja vara första. 20 borde vilja hinna från polisen, eller? Ja, det tror ni också. Ja. Precis. Förhoppningsvis är samhället sådant att det ska vara så. Det vi ska göra nu... Att 20 ska springa från polisen och ha kontroll på sin boll.
Och när jag säger stopp, frys, som jag säger då, då bara sätter man foten på sin boll. Då ska vi se om polisen har möjlighet att gripa tjuven. Kan vi äta Benjetta, tvåa? Den är uppe beredd. Nu springer tjuven. Kör! Anfallsspelet, man spelar fotboll, och det finns ett försvarsspel i fotboll, och däremellan så finns ett omställningsspel som det kallas. Det vi pratar om uteslutande här, de här åldrarna, även 08-erna då, kanske upp till, vad säger vi Jesper, 11, 10 någonstans, så det är anfallsspelet. Ja, 10 års ålder, då börjar vi prata om att träna in moment i försvarsspel. När vi pratar om anfallsspel så är det 4S. Är det någon som vet vilka jag tänker på? Kan man prata om i litteraturen? 4S. Anfallsspelets 4S. Jag kan säga att det börjar på spel. Det är liksom första... Spelförståelsen. Nej, spelförståelsen är det vi pratar om. Ja. Jag har sagt här när jag har pratat om att vi ska... Spelbar, precis. Spelbarhet. Spelavstånd, det vill säga avståndet mellan bollhållaren och mig i det här fallet då. Ja. Hur en plan ser ut, tänk på det. Hur ser en plan ut, sen är speldjup och så. Ja, speldjup och spelbredd. Ja. Och det vi definitivt börjar med, det vi börjar med i två av de här, så det är spelbarhet och spelavstånd. Taktiskt bra på något sätt. Vi pratar om att vi ska försöka vara spelbara, det vill säga stå i passningslinje och möjlighet att få bollen utan att motståndaren står i vägen. Och vi pratar om avståndet också. Vi pratar om något dåligt avstånd. Det är inga sådana uttryck vi använder. Så. Det är snarare liksom att vi har ett bra avstånd, sen har vi ett avstånd som vi kanske kan göra lite bättre. Så, förlåt, press. Sätta press på motståndaren. Understöd. Det är min medspelare jag bakom som hjälper mig ifall jag blir avdribblad, och press, understöd, täckning och markering, ett markeringsspel. Men det är först i äldre ålder. Och framförallt markeringsspelet, det är ju lite på fasta situationer. Det är det första liksom, kontakten man får kring det uttrycket i barn, ung och fotboll. Markera din spelare, stå på rätt sida och så vidare. Det vi ska göra då är att vi ska ha en i varsin boll igen. Ta de orangea bollarna, använda oss, spela den här ytan. Nu kommer jag, som ni kommer upptäcka, jag kommer frysa en del. För nu pratar vi om sådana moment där jag vill också då få kvitto på att de förstår under spelets gång. Med det vi gör, förstår syftet för det vi gör. Det vi ska göra nu, alla barn, kommer här. Det vi ska göra nu är att vi ska röra oss i den här ytan. Från väggen upp till de vuxna, mellan de väggarna. Hela golvet som ni rör er på. Vi ska driva bollen, som vi gjorde förut, tidigare på träningen, driva bollen. Det vi ska göra nu är att nu ska vi hitta lediga ytor. Nu ska vi alltså orientera oss. Vi kör mellan
Varsågod! Bra, vi stannar! För att hitta ledig Viktor, hur ska vi göra då? Vi ska springa till dem, men hur ska vi komma dit? Hur ska vi upptäcka dem? Ja. Titta precis! Vad gör vi då? Ska vi titta på bollen? Nej. Nej. Måste upp med huvudet, fram med blicken och titta. Ah, där är ledet. Kommer jag på det? Jag, nu har inte jag någon val, men nu kommer jag på att här är ledet. Dit måste jag röra mig. Kommer kanske någon annan hit? Hör mig prångt här. Oj, där borta är det ristet. Rör mig dit. Nu börjar vi orientera oss. Så när jag säger frys, så stannar vi bara. Bollen. Foten på bollen. Kör! Frys! Oj, det var inget. Så kan stanna. Kan jag bara försäkra mig här i fallet att Benji, finns det någon ledig yta om du vill titta om dig? Ja. Ja, ta det. Precis. Isak. Isak säger jag. Storbror heter Isak. Noah. Ja. Hittar du någon ledig yta? Nu blir det ganska ledigt där. Men är vi flera barn så kommer det bli mer märkbart med att det blir som en liten klumparbete och så slipper vi lite lediga möjligheter. Kör! Jag kan. Ja, precis. På
Paul är lite passiv på så sätt. Han är normalt sett inte passiv, men nu måste han vara passiv. Precis. Och mer bara vara, alltså passiv menar att han rör sig här, men han får inte ta bollen. Han är inte ute efter att ta bollen. Jag tycker definitivt att börja med ledare i mitten, för liksom lära sig lite av det här med att vi rör oss mellan konerna, lite på linjen. Varför ska vi röra oss mellan konerna? Och så vidare. Ja. För att man ska bli spelbar. Hör det? Ted, 7 år, eller hur? Ja. För att man ska bli spelbar. Vad fick vi med där på film? Kan du vinka till kameran också? Kommer du få skriva till grafiken? För att vi ska vara spelbara. Vi rör oss längs linjen när vi tar bollen för att vi ska vara spelbara. Och förhoppningen är att vi ska röra oss i den riktningen så att vi kan vara så att säga en passningslinje. Så att vi inte rör oss in bakom på den här fallen. Tens förhoppning är att han ska kunna ha alla tre medspelare som är med här nu att kunna nås med en passning. Här pratar vi om att vara spelbar i en organiserad form som är styrd. Är ni med? Det vill säga att barnen får givetvis röra sig, men de får bara vara sig på sin kant. Det man kan göra också är att du tar bort en spelare för att du är sjuk och kan inte komma och träna. Säger vi. Då är man 3 spelare. Då kan man jobba så att en av bollhållare, Nils i det här fallet, på det här fallet då, när han har bollen, möjlighet att röra sig på båda de här linjerna. Är ni med? Utvecklar man det till nästa steg med det hela. Ja, vi provar lite. När jag säger frys, barn. När jag säger frys så stannar jag. När jag säger frys på så stannar bara fötterna. Ja. Bra, kör! Vi håller oss ute på linjerna. Vi begränsar ett antal tipslag, inte den här åldern. Inte nu, första gången när vi gör det. Det kan man begränsa med att vi spelar på en takt och så vidare, men då blir det väldigt mycket mer krav på att passningarna ska vara bra. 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 Det är det passiva motståndare jobbar där. Jättebra killar. Bra. Under de här förutsättningarna med 4% gör mindre yta.
Vad blir det då för kod om man säger försvara? Enklare för Hanna. Det är svårare för barnen. Han täcker av mer. Spelar det själv på samma bräda. Vad händer om man gör en större yta? Var inte rädda för att laborera. Bara för att vi nu använder oss av den här ytan kanske 3x3 meter. Någonting. Använd inte bara för den sakens skull. Nästa del är också då lära dem flytta bollen. Exempelvis om ni spelar bollen till mig och jag ska ha den i den riktningen. Spela bollen den riktningen på första mottaget. Fast sen bara vrida upp kroppen vidare och spela över. Att vi inte framförallt vänder den bort från motståndaren. Kommer på från det hållet. Flytta något andra hållet. Flytta inte in den i på. Så han kan ta den. Flytta bort den. Ni är bakom mig så att säga. Micke och Ulf i mitten. Då tar vi Ted nere hos Benny. Det här går ut på att här kan man ha flera spelare. Vi är 19 redan idag va? Ja. Och jag har mitt föreningen. Och 13. 08 körde här tidigare idag. De här killarna, de var 13 stycken. Alla var med, eller hur? Vi hade lite såhär 4-4 svensk. Ja. Delade upp den. Hade hela handen då. Så var inte föräldrarna som satt där. De var uppe på läktaren. I det här spelet så går det ut på att gula laget ska spela bollen till varandra. Noah, Nils, i det här fallet ska vara två. Kan vara fem stycken. Kan vara två stycken. När de har nuddat bollen, båda två, kan man sätta upp olika regler. I det här fallet, när både Nils och Noah har spelat bollen och nuddat den, så får de spela över under den zonen. Det Ulf och Micke ska göra, det är att vi kallar det etta, så det är för två. Första gången bollen går in en zon, så går etta in. Så blir det två mot vänspel i den här ytan. Du får ta den. Ja, du ska. Kanske inte alltid ska vuxna, vi säger att det blir barn, men nu använder oss av vuxna som inte har antalet barn här. Men i den här zonen får man gå in i bollen. Vi ska spela bort mig i alla fall under 90 som kommer in alldeles strax. Båda nuddar bollen. Så får man spela över den. Ulfs roll som fortfarande ska få den här mittenzonen som heter nummer 2 i alla fall. Kan man nummer 3, 4, 5 också. Tagga den mot vakter. Försöka ta bollen. Får inte kliva in i någon annan zon. När bollen har gått över. Röda har spelat bort Micke kanske. Spelar över bollen. Då ska de göra likadant. Då är det tvåan som går in här. Så bara växlar man hela tiden. Och jag vill få sitta. Och du är i målvakt. Ja, vilar. Ja, kör! Bra, nu är det uppe som går in. Tack. Man får nudda bollen flera gånger. Så att det inte bara bort en gång. Så att när båda nuddarna får man spela över. Ja, nu är det lite styr. Två mot den. Frys! Bara till att gå på spelbarheten. Nu måste vi hjälpa varandra. Så. Man behöver inte ha regler om att alla ska behöva nudda bollen. Det är alltså ingenting som jag går och vet att så ska det vara.
alla ska vara delaktiga så att det inte bara spelas över mellan två personer så får de andra som tittar på. Vi provar lite till. Här får vi alltså in moment som spelbar. Eller hur? Spelas de? Gå in. Vi får in lite spelbredd, eller hur? Det vill säga vikten av att byta kant. Spela bort en motståndare. Och vi får in speldjup. Här får vi in alla fyra S-en. Men vi lägger inte vikt på alla fyra S-en under den träningen. Du säger så här, nu ska vi jobba med spelbarheten. Det betyder att vi måste ha bra rörelse. Jag måste visa mig, jag måste kommunicera att jag vill ha bollen. Likväl han som har bollen, jag ska ropa till lagkamraten. Ja. Och det Jesper pratade om, att fördelen med att när man börjar med sån här övning för första gången man tränar, att man har en vuxen i varje yta för att, så att säga, vara med och leda dem på nära håll. Hitta lite positioner, även fast vi inte uttalar oss om att du spelar på vänsterkanten, du spelar på högerkanten. Där får barnen lösa själva genom att de tittar på varandra. Ja, ni ser själva de här. Springer väldigt sällan på samma sida. Tanken är att de ska röra sig. Ja, de ska röra sig. Precis. Och när Nils då springer över på den här sidan, då ska Noah, precis, ser när han uppfattar att Nils kommer hit, då rör han sig hit. Nu är han fri. Tunnel, precis. Att vi sparkar.
bär med så här. Vi pratar om att vi ska hoppa, vi ska krypa, vi ska balansera. Ja, precis. Motoriska övningar. Man kan börja med motoriska övningar och avsluta motoriska övningar. Det är bra sen. Vi provar. Kom igen, in i rullbådan, ni har fullar. Tidigt specialiserat sig bara på att drilla in översteg eller någonting. Man jobbar i lugn och ro med de här verktygen. Med att driva bollen, driva flinta, dribbla såklart, vända med bollen, skjut, alltså skott, avslut, mot mål eller målens riktning i alla fall. Och mycket matchspel även på träningen, där man då jobbar med momenten då som spelbar. Det syntes ju tydligt bara. Också det här med att man förstår. Jag är imponerad att man förstår så mycket, kan jag säga. Att man förstår mycket av spelets skeden. På så sätt att kommer ut en spelare som hamnar, som Noah gjorde här, byter snabbt position, och han upptäcker det att nu är vi två här. Nu tar jag av den där rollen, den där rollen. Tycker jag är fantastiskt att barn som är 7 år klarar av sådana. Precis som ni också gör. Klarar av det. Vi ger barnen en stor applåd. Vi tänker på det när vi är ute bland barnen, att vi är närvarande. Vi får väldigt mycket med oss tillbaka från barnen i form av engagemang från dem. Om du eller jag som ledare är engagerad, får alltså tillbaka mycket från dem. Jag kan inte säga att jag behöver vara med i alla övningar som ledare, men jag är där. Jag är på plats, mentalt, jag finns där. Jag ser till att saker och ting funkar, till att vi jobbar med exempel att driva bollen, att vi försöker ha kontroll på bollen. Uppmuntra till de här sakerna. Ge barnen då inspiration till att när de kommer hem eller när de är hemma eller åker till landet eller vart man nu befinner sig. Om man har en fotboll såklart med sig, vilket de säkerligen har många. Att man går ut och blir inne, om man nu får spela fotboll hemma inne. Att man då driver bollen och leker med bollen. Repeterar.